God morgon och välkomna tillbaka till min kanal och äntligen en ny vlogg. Alltså jag är ganska nära. Jag har också haft så här jättemycket huvudvärk flera dagar och bara så här allmänt varit väldigt nära. Jag vet inte helt om jag så här kommer orka göra allting som jag har tänkt idag, men jag ska försöka. Jag har en liten kompis här hos mig som inte vill vakna. Där ligger hon. Idag ska det tydligen bli jättevarmt. Inte så taggad på det. Jag fick frågan på en av mina vloggar om jag inte kunde visa mer hudvård på kanalen, så jag tänkte att det kan jag göra lite snabbt idag. För att göra en lång historia kort, jag fick ju andra minipiller utskrivna, jag tog dem, allting gick jättedåligt med hela mig, men särskilt min hud, alltså jag fick så mycket finnar, och jag fick finnar på ställen där jag vanligtvis inte brukar få finnar. Jag brukar få finnar runt när jag ska ha min mens, och då får jag liksom på haken och typ här på käken så här. Ja men hormonella finnar liksom. Men när jag tog de här minipillerna, alltså min hud blev kaos. Jag fick finnar liksom över näsan, över kinderna, i hela pannan. Och det är liksom ställen där jag så här inte brukar drabbas av finnar. Och alltså, jag är nog inte ensam om det här, men när såna här grejer händer så får man lite så här panik. Jag körde på lite hårt med BHA-exfoliering och det resulterade i att jag lite fuckade upp min hudbarriär, och då fick jag de här vanliga symptom som man liksom får. Min hud var väldigt irriterad, jag var väldigt röd, alltså jag blir så här permanent röd här på kinderna. Som ni kan se så har det ju försvunnit, alltså nästan helt nu. Min hud börjar reagera väldigt mycket på saker och ting och var liksom så här allmänt irriterad. Och mycket mer känslig än vad den vanligtvis brukar vara. Så det har inte varit en kul period, och jag fick sluta använda retinolen som jag använde. Jag rörde inte den på över en månad. Men jag har använt några produkter i alla fall som har hjälpt mig jättemycket för att liksom få tillbaks min hud som den är nu. Och jag har heller inte alls lika mycket finnar mer. Det har faktiskt försvunnit ganska bra. Den här letade jag fram, och den tycker jag har funkat bra. Från Paula's Choice, jag brukar inte gilla Paula's Choice så mycket, men den här tyckte jag faktiskt om. Så den har jag använt både morgon och kväll. Sen en essens som jag använt, den här från Cosrx, deras snail någonting. Och den här är ju väldigt återfuktande faktiskt. Jag skulle inte så här prisa den till gudarna som vissa gör, men det är en bra produkt, och min hud har mått jättebra av att ha den här på sig. Alltså jag använder den här liksom lite som ett serum istället för att lägga på ett lager. Känns min hud fortfarande lite torr så tar jag lite mer och så lägger jag på ett lager till. Eftersom jag har den här nu så har jag liksom inte känt något direkt behov av att ha ett ytterligare återfuktande serum, utan jag har tyckt att den här har funkat väldigt bra på egen hand. Sen på morgonen så brukar jag använda The Ordinarys niacinamid serum. Den här har jag inte använt under hela tiden, för när min hud har varit som mest irriterat så gillar inte min hud niacinamid så jättemycket. Men nu funkar det bra igen, för när min hud har varit som mest irriterad under den här perioden så har det här serumet svidigt när jag har lagt på det. Och om hudvård liksom svider och gör ont och sånt här, använd inte det, för då tycker inte huden om det. Jag har faktiskt beställt en del hudvård som jag väntar på, men jag beställde på Stylevana, och vad jag läser av recensionerna så tar det ganska lång tid att få hem det, typ en månad. Så jag har beställt en del asiatisk hudvård, så jag hoppas att det kommer hem snart, för jag är så taggad på det. Sen kör jag fuktkräm, CeraVe's moisturizing lotion. Den här lägger jag på morgonen. Jag kan visa vad jag har använt på kvällen. Jag har skiftat lite mellan två olika nattmasker. Och en nattmask är ju, alltså det är samma sak som en nattkräm. oftast bara att den är kanske lite mer tjockare. Jag har skiftat mellan dessa två. Den här Paula's Choice masken och den här, jag vet inte ens om man säger det här, Apolosophy, jag vet inte. Det här är en väldigt bra budgetmask, jag tror den kostar typ 89 kronor. Funkar jättebra, tycker om den här jättemycket. Jag föredrar den här över den här. Just för att den här irriterar inte min hud överhuvudtaget. Den här har jag använt när min hud har varit som mest irriterad och jag typ inte har kunnat lägga någonting på huden. Då har den här funkat skitbra. Troligtvis för att den liksom är oparfumerad och inte direkt har någon irriterande ingredienser i sig. Den här dock, alltså den här luktar så extremt jävla äckligt. Alltså jag vill inte använda den här på grund av doften liksom. Det är på den nivån av hur äckligt den luktar. När min hud är lite irriterad så gör den här faktiskt ont på huden, det svider. Så det är lite så här till och från när jag kan använda den här. Om jag lägger på den och känner att det svider, då använder jag inte den, då tar jag den här istället. Men annars så tycker jag om den här för att jag gillar konsistensen. Den lägger sig liksom mer som en hinna och ligger kvar hela natten, och jag sover ändå med huvudet nere i kudden och sånt här, men den är ändå kvar och den är väldigt återfuktande, så det tycker jag om väldigt mycket. Men som sagt, när min hud är väldigt irriterad kan jag inte använda den, och då har den här varit guld värd. Och sen på morgonen så kör jag ju SPF, och jag har hittat ett litet guldkorn, Cens Kids Suncream SPF 50+. Jag hittade den här på Lidl när de sålde ut solkräm för 32 kronor tror jag betalade. Så där runt 30 kronor. Den har jag tyckt om väldigt mycket. Det enda är att den svider väldigt mycket i ögonen. Så jag använder en fysikalisk SPF bara runt ögonen. Så att den inte kommer nära mina ögon. För det är när den kommer in i ögonen som den svider så jävla mycket. Alltså det går inte att stå ut. Alltså det känns som ögonen ska brinna upp typ. Det känns så skönt på huden. Den är väldigt återfuktande. Den är lite tjockare men inte på ett negativt sätt. Den blandas in väldigt fint. Den lämnar inget skärkast. Den känns superhärlig på huden. Så jag var väldigt positivt överraskad av den. Hur mycket är det i den? 100 ml. Alltså det är mycket för en SPF för ansiktet. Det brukar... Alltså SPF på ansiktet brukar ligga mellan 30 ml och 50 ml. Så 100 är väldigt generöst och ja, alltså den funkar så himla bra på ansiktet. Jag ska bara smörja in den så ska ni få se. Nu kommer jag vara lite vit runt ögonen, men det är bara för att jag använder ett fysikaliskt solskydd där. Ska ni få se här. Jag kanske ska ställa mig så här i solen. Alltså ser ni vilket fint glow. Alltså min hud ser ut att leva sitt bästa liv. Alltså så himla fin på huden. Jag älskar ju när en SPF ser ut så här, att man får lite glow, att huden ser lite hälsosam ut. Man ser återfuktad ut. Och det är inte så att jag bara ser återfuktad ut, utan jag känner mig väldigt återfuktad. Väldigt bekväm SPF faktiskt. Och den känns inte, alltså den är inte så kladdig. Den är inte det. Den är ganska lik en asiatisk SPF, vilket jag då föredrar. Så jag är väldigt positivt överraskad av den här SPFen. Så om ni ser den på Lidl, köp den, testa den. Jag tyckte om den i alla fall. Och det var allt för mina hudvårdstips. Och så kan jag även säga här att min hud faktiskt har blivit väldigt, väldigt mycket bättre. Nu har jag ganska mycket ärr och sånt här som jag behöver jobba på, eftersom jag hade det här stora utbrottet av akne. Vilket suger att det ser ut så här nu, men så får det vara. Men jag är i alla fall glad att alla de här aktiva finnarna liksom har försvunnit. Och att jag inte är så himla röd med, för alltså jag var illröd. Det var inte så kul, men det, ja. Ni ser nu att det börjar bli mycket bättre. Jag kom på nu att jag glömde visa er den produkten som typ gör störst skillnad. Och det är La Roche Posays Cica... Vad heter den? Nu har jag fått så här klippa upp den för att den är nästan slut. Cicaplast Balm B5. Alltså det här är ett mirakel i en förpackning. Alltså så fort min hud liksom har blivit så här jätteröd här och jätteirriterad, så har jag på kvällen innan jag har lagt på nattmasken. Så har jag strykit på ett lite tjockare lager på så. Masserat in, låtit sitta lite innan jag tar på nattmasken. Och på morgonen när jag vaknar så, alltså, typ allting har varit borta. Alltså den gör så stor skillnad. Om man har problem med hud som liksom lätt blir irriterad, eller om man har överexfolierat för mycket och hudbarriären inte mår särskilt bra. Alltså den här på det, och den hjälper till att lugna huden. Alltså man kan använda den här till så mycket. Om man har sår och sånt här så funkar det här också skitbra. Man kan använda den på läpparna om man har väldigt torra läppar. Det är en sån här lite multifunktionell produkt. Men alltså den här, alltså jag älskar den här produkten. Det här är en produkt som jag alltid vill ha i mitt badrumsskåp. Ifall någonting skulle hända, ifall huden blir lite irriterad, eller om man har gjort något dumt, eller om man har använt en produkt som huden inte tyckte om. Lägg på ett lager med den här så kommer problemet i de flesta fall vara löst morgonen efter. Jag kommer göra det enkelt och länka alla produkterna i beskrivningen så ni inte behöver sitta och leta efter dem. Om ni vill kolla närmare på grejer och så här, om ni vill se vad allting kostar och sånt, för jag kan inte det utan till i mitt huvud. Nu måste jag äta frukost. Igår så städade jag sovrummet, så idag har jag tänkt att jag ska försöka orka med att ta köket och toaletterna. Och sen så tänker jag imorgon att jag städar vardagsrummet och hallen. För här är det egentligen bara, alltså, robotdammsugaren som ska få städa. Så gör jag det imorgon så att det är fixat och klart till lördag. För på lördag så ska vi iväg, och sen så ska vi också vara här hemma. Några vänner som vi ska umgås med ska också hit liksom. Så att det är lite fint när de kommer. Men ja, köket alltså. Här är jättesökigt som vanligt, alltså är det någonting nytt? Nej. Jag organiserade lite här igår för att alltså jag fick jättemycket grejer till där, matgrejer. Så hela bordet var fullt av skafferivaror och sånt här. Och det fick inte plats i vårt skafferi, så jag gjorde om lite. Så det fixade jag faktiskt med igår. Alla de här burkarna hade vi ju här inne istället. Och så i den här hade vi bara massa skit. Så då tänkte jag, det är fortfarande lite massa skit här, jag ska ta undan det sen. Men då tänkte jag att här där det faktiskt syns så är det bättre att ha de fina burkarna, så att det ser lite ordentligt ut. Och då istället, alltså, trycka in påsar och alltså sådana här saker och förpackningar och sånt i skafferiet där man faktiskt kan stänga. Men nu ska jag ta mig an det här. Alltså det är så varmt idag. Svetten rinner. Det här var verkligen ingen bra dag att planera in att städa. Men nu är jag skithungrig, så jag måste få i mig lite lunch. Men jag vet inte riktigt vad jag ska äta, för jag hade tänkt äta snabbnudlar. Men sen så vill jag egentligen äta något annat, men då måste jag laga mat. Och då kommer det bli skit, lika skitigt igen. Och jag vill inte förstöra det jag precis har städat. Och jag orkar inte städa en gång till. Så jag vet inte vad jag ska göra. Jag har faktiskt plockat ut badrumsskåpet som var inne på toaletten. Så jag håller på att städa nu och så tänker jag att jag ska flytta in det här på den andra toaletten. För min tanke var egentligen att jag skulle köpa ett till sånt här skåp och sätta på den andra toaletten. Men alltså jag har inte kunnat hitta något. Jag har tittat på alltså Marketplace i flera månader nu. Jag kollar på Blocket. Alltså det är ingen i mitt närområde som säljer någon. Så nu så kommer jag bara ta det vi redan har och sätta in på andra toaletten. För det är där jag har mina grejer och jag har ju mer grejer än Sebbe. Så jag behöver ju liksom ett skåp. Och så kommer jag fortsätta ha utkik efter ett annat skåp. Som jag sen kan sätta in på den toaletten igen. Jag är inte nöjd. Och jag gjorde inte det så bra heller för att jag vet att jag kommer behöva göra om det. Den här grejen sitter alldeles för långt ut röret. Så jag kommer behöva såga lite i den för att det ska funka. Men det tänker jag inte göra idag utan det får bli ett senare projekt. Nu vill jag ha den här inne för att när jag tar upp grejer och sånt så gillar jag att sätta dem här. För annars är det ingen yta där jag kan sätta lådorna när jag tar ut dem när jag ska använda grejerna. Så den vill jag ha här. Men jag tänker att kanske sen när jag fixat det där att jag tar ut det höga skåpet som står i andra badrummet också, sätter här bredvid och så kan vi ha alla badrumsgrejer här inne istället. Och sen att jag målar om den här, kanske sätter lite nya knoppar som är lite roligare och så tar jag den då och så sätter jag den inne toaletten här istället. Och så kan vi ha lite smågrejer där, typ toalettpapper och sånt. Men sånt här som inte tar så mycket plats. Kanske handdukar som man byter ut och sånt. Så blir det mer plats och bättre och mer organiserat. Och så får jag göra om lite senare och organisera lite bättre så att det faktiskt blir ordning och reda. För jag hade behövt organisera mitt badrumsskåp också. Alltså det är ändå helt okej på den här hyllan. Men de andra hyllorna så ligger bara allting huller om buller. Så jag hade behövt fixa här också. Men jag tänker att det får vara till en annan dag. Och sen då skåp här. Klockan har hunnit bli nästan 3, men jag är färdig i alla fall. Båda toaletterna är städade. Det är lite kvar på köket, jag måste dammsuga golvet och torka golvet och sånt. Men jag tänker att jag kanske gör det i kväll istället. För jag pallar inte mer nu. Jag berättar med. Alltså jag blev av min kamera och så har jag så här letat överallt i alla rum. På så här jättekonstiga ställen. Kollat i badrumsskåp eller om jag råkat lägga ner det i någon låda. Eller jag kollar till och med i kylskåpet. Jag kunde hitta den någonstans. Men Sebbe kom hem för ett tag sedan för att han jobbar lite hemifrån nu på eftermiddagen. Jag hade lagt min kamera där sen har han lagt sin ryggsäck ovanpå. Så vi, ingen av oss kunde hitta den. Jag har plockat fram vår pärm här där vi har lite så här grejer till katterna och sånt också. För jag behöver Selmas vaccinationskort. För Selma ska vaccineras idag. Vi ska titta senare. Och sen så ska Siri vaccineras nästa vecka. Vi har lyckats få in Selma i buren. Hon tycker inte om detta. Så nu ska vi åka till veterinären. Hon är fastspänd där. Gumma går jättebra, Samma. Vi ska bara till veterinären. De brukar aldrig åka här framme. Men nu själv så kan hon sitta här. Ja. Oj. Selma var duktig hos veterinären. Hon hade gått ner i vikt. Hon hade jättefina tänder. Och allting så fint ut. Och hon fick 2 olika vaccin. För det var någonting som hon hade behövt ha i januari ändå. Så hon tog det samtidigt. Men hon är jätte... Alltså så här, hon tycker inte om att åka bil och sånt. Så hon har hyperventilerat hela vägen. Hej Siri. Det är din tur nästa vecka. Och hon blir lite lugnare när vi kom in i huvudentrén. Där var en annan hund och en katt och sen kom det fler hundar. Då blir hon faktiskt lite lugnare. Jag behöver prata lite tyst för att Seppe jobbar. Alltså jag har inte sovit någonting i natt. Det har varit så varmt. Alltså jag har inte kunnat somna. Och det enda som typ var så här lite räddningen till att jag typ inte skulle hoppa ut från balkongen. Det var fläkten. Och ett tag så går Seppe upp och stänger av fläkten och bara jag kan inte sova med den på. Och jag bara du kan inte stänga av den. Så blev han skitsur och gick och la sig på soffan och jag bara, skönt. Jävla idiot, tänkte stänga av min fläkt. Det var min enda räddning. Alltså ni vet redan att jag har grova sömnproblem. Så här en vanlig dag så har jag, alltså jag hinner ju aldrig ladda om batterierna om man säger så. För att jag sover i princip aldrig. Jag sover ju, alltså jag tror jag snittar kanske 4 timmar. Per natt. Och då är det liksom inte 4 timmar sammanhängande utan jag vaknar väldigt mycket och sånt här. Alltså mitt batteri dog mitt i det jag pratar om. Men kort historia, nej, lång historia kort. Jag sover i princip aldrig. Och sen då när jag har nätter som den här natten som har varit. Där jag kanske har sovit en halvtimme till en timme. Då är jag helt förstörd dagen efter. Så jag kommer typ inte orka göra någonting idag för då kommer jag svimma. Alltså detta är en av de stora anledningarna till att jag är så jag vet inte ens vad jag ska använda för ord. Otaggad, nej. Rädd. Nej, men att jag liksom inte kommer orka göra någonting eller alltså typ sitta och somna när jag är i skolan och sånt där för att jag inte har sovit och inte typ kommer kunna komma upp för att jag inte har sovit, alltså så här, det är en av sakerna jag är mest orolig över liksom, för alltså jag fungerar inte som människa när jag inte sover och jag sover inte, ja. Det är skitjobbigt i alla fall. Jag ska faktiskt ta och sätta mig vid datorn och spela Sims för att jag känner att jag är svintrött. Och om jag inte håller mig sysselsatt så kommer jag typ somna. Och det vill jag inte göra för då kan jag inte somna ikväll. Så jag ska spela Sims. Och där är lite nytt custom content som jag vill ladda ner som blev gratis nu den 5:e. Som är så här inspirerat av Ikea-möbler. Och alltså det är så snyggt. Så jag ska ladda ner det. Och så håller jag på och jag har börjat på ett nytt hus. Som jag ska göra klart. Så det är typ det jag tänker göra. Jag ligger bra till med typ allting. Jag har fått väldigt mycket gjort. Hela förra veckan och hela denna veckan. Så jag har inte direkt så här något jag måste göra på jobbfronten liksom. Utan jag ligger bra till och kan ta en jävligt chill dag idag. den här ska jag lägga tillbaka. Jag höll på att mäta här igår för att jag fick en ny idé på hur jag tror att jag ska inreda här. Jag kan berätta för er faktiskt hur jag har tänkt. Jag har ju hela tiden sagt att jag skulle ha ett skrivbord som går härifrån hela vägen hit här. Men då behöver jag liksom göra mig av med det här skrivbordet. Och det känns så himla onödigt för det är liksom ingenting fel på det. Ja, och det här är Micke från Ikea. Men det finns en annan Micke som liksom är ett hörnskrivbord. Så jag tänkte att jag ska köpa en sån sen. Sätta i den hörnan där. Och sen är det även plats till det här skrivbordet och sätta det där. Så får jag mycket mer plats. Och även förvaring i det här andra skrivbordet. Så jag tror det blir jättemycket bättre att ha det så. Sätta den garderoben typ här och hortsala bredvid. Jag tror att det blev här. Men jag tror det blir mycket bättre. Så jag höll på att mäta här igår. Så, och allt får plats och sånt. Alltså jag har kommit på en outfit som jag nog vill ha på mig imorgon. Men den innefattar min vita skjorta som jag har. Så min skjorta ser så äcklig ut. Alltså, ni kan se. Det är fullt med så här. Typ rester från foundation. Den har typ blivit färgad av solkräm och grejer. Så jag tänker att jag ska försöka tvätta den i ett litet sånt här Vanish-bad. Den luktar gott. Den är liksom lite så här typ gul också typ i armhålorna. Ni vet så som vita kläder blir efter ett tag när man använder det och sånt. Se om jag kan försöka få bort det mesta för att jag vill ha den imorgon. Jag tänkte typ den. Och sen mina såna här shorts. Liksom, ew. Vad är det? Fuck you bitch. Varför säger du fuck you? Varför säger du fuck you till mig? Men aj, sparkas du för? Ska du ha stryk eller? Vad ska du ha för? Varför ska du bleka korten? Sjukgiften? Den är helt äcklig. Kolla här. What the fuck har du gjort med? Ja, eller hur? Det är typ du som har bajsat på den. Jag! Det är den som bajsar på sig här. Det är du. Och kanske Selma. Jag bajsar inte. Det är fint att du har bäddat sängen. Men alltså, sluta. Jag tycker inte om att bädda sängen. Bäddar du sängen nu? Vad duktig du är. Ja, jag vet. Men jag tycker inte om att bädda. Den får ligga där ett tag med så här lite vatten och ganska mycket medel. Sen tänker jag att jag häller i mer Vanish. Kranar upp ett bad i hela och så får den ligga en stund i det också. Och sen tvättar jag den. Nu när jag ändå håller på med detta så har jag ju faktiskt fler tröjor jag skulle behöva göra det här med också. Alltså den här är också så här äcklig och så här. Den har suttit runt halsen typ. Det är en av de största anledningarna till varför jag inte tycker om att köpa alltså vita kläder. Det är för att de blir, alltså de blir alltid så äckliga, mina vita kläder. De färgar av sig och sen alltså man använder mycket SPF och sånt här. Vissa SPF har någon gul färg i sig som färgar allting. Nu har jag en ny handduk här, men den förra som hängde där, den har bara hängt där i några dagar, men den är helt gul också. Och det är för att jag har smörjt in mitt ansikte med SPF och sen, även fast jag har tvättat händerna men sen torkat mig så har det ändå färgat av sig liksom. Så jag gillar inte riktigt vita kläder av den anledningen, för att de håller sig liksom inte vita och fräscha särskilt länge. Det där linnet tror jag, för det ändå är lite så här. Lite roligare än ett vanligt linne eftersom det är lite så här rynkigt. Och sen dessa shortsen. Sen så står det mellan två olika skärp. Jag tänkte detta. Så, men det känns lite så här typ. Jag vet inte. 2016 typ. Eller då det här skärpet. Jag vet inte. Det är lite mer så här. Lite hippie. Alltså jag gillar nog detta mest. Det får nog bli det. Och sen då den vita skjortan ovanpå, öppnad och lite så här slarvigt på. Och till skor, alltså vi ska ju gå en del. Så jag tror nog kanske mina såna här Dr. Martins, för de är ju, alltså de har jag haft i så många år. Så de är ju liksom, jag får inte skoskav av dem. Eller jo, lite. Men det går inte att komma ifrån. Jag tror det är bättre än att ta dem där. Vi ska bara lite snabbt till mataffären. Min ena nagel har blivit lite förstörd, så jag behöver laga den. Så jävla typiskt, för jag lagade mitt andra pekfinger för några dagar sedan. För att det hade blivit förstört. Det hade varit bättre om de hade gått sönder samtidigt. För jag måste liksom plocka fram alla grejerna. Och ja, det är den här. Den har typ så här lyft. Så jag behöver fixa den. Så här blev mina naglar. Helt svarta. Nu behöver jag verkligen ta och tvätta håret. För jag tänker jag tvättar håret nu. Låter det lufttorka. Det får lufttorka under natten. Och sen imorgon när jag vaknar så kommer det vara lite fuktigt fortfarande. Och då går jag bara igenom håret lite snabbt med min värmeborste. Här har jag bedukat upp med chips och dipp. Chips. Sour cream dipp. Fast det var inte stark. Lite Red Bull. Voilà. Det var inte starka chips. Nej, det var stark dipp. Och sour cream chips. Ja. Vi badade någon serie när vi var små med han. Ja. Ja. Ja, okej, men då har jag sett det. Jag vet inte, han var på den här skolan, vad den nu heter. Gissa vem som inte sov i natt. Jag. Alltså senast jag tittade på klockan, då var klockan 6:30 på morgonen. Så jag tänkte, ja, jag kan nog inte hänga med idag. Så hade jag alarm klockan 9. Och då var ju Sebbe också vaken, så jag sa det att jag hänger nog inte med idag för jag har inte sovit. Men alltså nu har jag ändå vaknat, jag kan inte somna om liksom. Så det är lika bra att jag... Alltså bara att jag gör någonting. Men alltså jag är inte pigg, det ska jag ju säga. Mår lite skit. Men så får det vara. Det enda jag får tänka på idag är att jag ska inte dricka så mycket. För att jag tror inte att det är en jättebra kombination. Att liksom inte ha sovit någonting och supa. Så jag får ta det lite lugnt. Men jag tänkte att ni skulle få hänga med idag. Alltså jag ska försöka filma så mycket som möjligt. Men jag har en tendens att glömma bort att filma. Och så här när jag umgås med andra människor. För att då tänker jag inte på det på samma sätt. För då har man ju liksom fullt upp med det. Men jag ska försöka filma så mycket som möjligt. Och jag ska också försöka att filma saker där jag även pratar. Så att ni inte bara får se grejer med bara musik. Jag ska försöka vlogga så bra som möjligt. Men ifall det blir lite rörigt bland alla grejer så tänkte jag att jag kan ändå berätta våra planer redan nu. Så ni ändå hänger med lite ifall det skulle bli lite rörigt bland allting. Först så tänker vi att vi ska tura. Och då dricka och äta på båten. Sen så tänker vi att vi ska hoppa av i Helsingör och hitta något ställe där vi kan sitta på. Sen är tanken att vi ska åka till Helsingborg igen. Åka hem till oss, dricka här hemma. Och sen har vi tänkt att vi ska åka in till stan. Vi ska äta på Boston Burgers. Det är det jag är mest taggad på. Jag har taggat det hela veckan. Och sen tänkte vi att vi ska gå ut på kvällen. Och då ska vi gå till Kappabor. Och där har vi ju varit ganska många gånger nu. Men det är ju en sån här... vad heter det? Typ en gamingbar. Man kan spela där. Det har vi gjort en gång. Då har vi ju hyrt Playstation tror jag det var. Och det är faktiskt, alltså det är kul så här när man är några stycken. För då Istället för att liksom bara sitta och prata och sånt, så kan man sitta och spela också. Och även jag som liksom inte är så här jättespelintresserad tycker också att det är ganska trevligt. Men sen kan man ju också sitta där liksom som att det är en vanlig bar. Och sen så är vi ju liksom ändå några stycken som ska iväg och alla tycker liksom inte om att vara med på film. Jag tror inte någon av dem vill bli filmade liksom. De sprutar ut hur mycket konstiga som helst. Alltså kolla denna söta lilla svampen. Den kom med i ett sånt här set som jag köpte på Dollar Store med sminksvampar. Och alltså den är helt perfekt till concealer under ögonen. För den kommer verkligen åt precis där jag lägger den. Jag tycker det blir ett mer fulltäckande resultat med den här lilla. Och idag behöver jag verkligen concealer under ögonen för alltså, ja. Jag hann förna håret, har gjort det så här i sista minut så det blir inte så jättebra. Men jag tänkte jag ska bara visa er min outfit snabbt innan vi går. Jag gjorde lite ändringar, istället för det beige linnet tog jag bara ett svart för jag tyckte det passade bättre. Här har vi det, lite vild i håret. Men nu ska vi gå till bussen. Alltså det var så sjukt mycket folk vid båten när vi kom. Alltså typ, där hade jag kunnat fylla typ 3 båtar. Så vi åt på Centralen. Sen kollade vi igen. Och så mycket folk. Så vi skett i det och åkte hit. Alltså jag har typ inte druckit någonting, men alltså jag tror nog inte ni kan förstå hur full jag är. Vad har hänt med min nagel? Känns konstigt, jag såg bara filen. Nu så ska vi åka in till stan och så ska vi åka till Boston Burgers. Det har öppnat ett nytt ställe. Men jag vet inte var. Vi måste leta upp det. Då ska vi äta det, för jag har taggat det hela veckan. Och de andra tar hissen. Jag tar trappan. Visant. Hej hej. Bussen var fullsatt. Så nu så ska vi gå bort till den andra busshållplatsen som ligger där borta någonstans. Äntligen hemma igen. Alltså jag är så trött. Jag har typ kommit in i det här stadiet att jag så här redan har hunnit bli bakis. För alltså jag var svinfull innan idag. Typ där runt 3-4. Men sen när vi åkte in till stan och åt mat och sen gick på Kappabor så började jag lägga sig lite. Och nu är jag mest trött och mår lite illa. Så förhoppningsvis så slipper jag må jättedåligt i morgon, för det pallar inte jag. Alltså jag behöver verkligen sova den här natten. Jag klarar inte av en till natt. Då kommer jag vara helt galen imorgon. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt det var lite kul att få hänga med lite. Alltså jag brukar inte filma såna här saker för att jag själv tycker inte det är roligt att se på vloggar när typ folk är ute och sånt här, för det är liksom så här. Det är kul för de personerna som är ute och gör det. Men det är inte kul för de personerna som sitter och tittar på det. Det är typ de tråkigaste vloggarna jag kan tänka mig. Alltså jag tittar inte ens på sånt själv. Och det blev ju heller inte riktigt som vi hade tänkt oss, eftersom vi inte kunde åka till Danmark. Alltså det var så sjukt mycket folk. Alltså jag har aldrig sett så mycket folk. Alltså hela den här typ terminalen där man så köper biljetter och sånt innan var fullsmockad i typ 3 timmar. Och då kan man bara tänka sig hur jävla fullsmockat det är i hela Helsingör med svenskar på varenda uteservering och sånt där. Alltså det hade inte gått att få en plats någonstans. Alltså det hade inte funnits någonstans att sitta och sånt där. Så det var ju ändå ett bra beslut att vi liksom inte åkt över. Men nästa vlogg kan jag garantera blir mycket roligare. För då ska jag ju se på spa. Och jag är så taggad på det. Nu vet jag ju inte om det kommer vara nice, för jag har aldrig varit på spa. Men jag tror att det blir det i alla fall. Så ni får ha det så jättebra. Nu får jag få med tvål i munnen. Så ses vi i nästa vlogg och på spa. Hej då! Take me back where I belong.